Lars Jeppsson, sista vittnet till mordet på Olof Palme, fick aldrig fotokonfronteras uppe hos polisen. I anslutning med förhören han suttit i efter mordet på Olof Palme. Här visar vi 14 bilder på olika personer. Ibland mer än en bild på samma person. För att se om någon eller några bilder stämmer överens med några av de personerna som diskuterats i anslutning till mordkvällen. Regissören Skafino Musara diskuterar i efterhand de olika resultaten. Idag sitter vi Dan Hörning, Thomas Jutarna även som jag och Lars Jeppsson. Lars ska få se på 14 stycken bilder. Ni tittare kommer inte få se de här bilderna. Men däremot så kommer vi att bli uppmärksammade på om det är någon av de här bilderna som är mer lik någon annan som springer förbi Lars Jeppsson på Tunnelgatan den 28 februari 1986. Jag har 14 bilder framför mig, ni får inte se dem. Men här kommer vi strax att låta Lars bläddra. De bilder han känner igen som han tycker är intressanta kommer han att lägga till vänster. Och de bilder som han inte känner igen från kvällen den 28 februari kommer han att lägga till höger. Jag ber Lars titta på bilderna och sen så håller du bilderna mot dig. Jag och Dan ser vem personen i fråga är och sen så lägger du bara bilden med bilden neråt när du har tittat på bilderna. Här är bild nummer 14. Känner du igen den bilden? Nej. Är det helt, finns ingenting som liknar kvällen den 28 februari 1986 som har sprungit förbi dig? Nej. Inte alls? Nej. Bild nummer 14 tar vi bort. Du får själv plocka upp bilderna och lägga dem till höger och vänster sen efterhand. Bild nummer 13. Ja, och Dan ser bilderna. Nej. Inte. Bild nummer 13 är nej. Nu har vi bild nummer 12. Du får gärna hålla upp den för dig själv så att du ser den. Titta om det är någon rygg eller käkparti eller haka eller någonting som kan vara likt. Nej. Nej. Bild nummer 12 är nej. Nu tar vi och tittar på bild nummer 11. Det räcker att du tycker att det är lite likt och så kan du lägga till vänster. Är det inte lite likt eller någonting så till höger? Nej. Inte bild nummer 11 heller. Bild nummer 10. Nej. Bild nummer 10 är nej. Bild nummer 9. Nej, till nummer 9. Bild nummer 9 är nej. Bild nummer 8. Nej. Bild nummer 8 är nej. Bild nummer 7. Bild nummer 7 är nej. Nu har vi bild nummer 6. Mm.
Lite likt eller inte likt alls? Kanske. Lägg den till höger. Då har vi ett kanske på bild nummer 6. Och nu har vi bild nummer 5. Bild nummer 5 är nej. Det enda vi har är bild nummer 6 som är lite likt. Och nu har vi bild nummer 4. Nej. Bild nummer 4 var definitivt nej. Och sen har vi bild nummer 3. Kanske, då har vi ett kanske till på bild nummer 3. Vi har två bilder som är kanske, bild nummer 3 och bild nummer 6. Och nu har vi bild nummer 2. Nej. Svaret är nej på bild nummer 2. Nu har vi bild nummer 1 kvar. Bild nummer 1 har vi kvar. Just nu har vi två bilder som är kanske. Och vi har sista bilden här, bild nummer 1, som vi får ett utlåtande av Lars strax. Känner du igen någonting på ansiktet, hakan, axlar eller sånt, så är det vänster. Annars så är det höger och ett nej. Nej. Då har vi två bilder här framför oss. Och det är bild nummer 6 och bild nummer 3 som Lars har pekat på. Som är den tänkbara personen som springer framför honom på Tunnelgatan den 28 februari 1986. Vill du titta på bägge två bilderna igen och eventuellt behålla en eller bägge? Varsågod Lars. Först börjar vi med bild nummer 3. Är det fortfarande kanske, är det vänster? Är det nej, så lägger du den till höger. Det är du som bestämmer, Lars. Det är du som har varit på plats. Ja, jag får nog säga nej. Nej, på bild nummer 3. Och hur känns det med bild nummer 6? Är det kanske fortfarande, så lägger du den till vänster. Och är det kanske så behåller vi den till vänster. Och är det nej så lägger vi den till höger. Nej, jag säger nog kanske i alla fall. Kanske. Finns det någonting som är likt? Axlar? Yeah, sure. I guess. Längden på personerna? I don't know. It's hard to say really because you can't really tell. I mean, they're two very different photographs so you can't... You can't really tell how tall they are. Like, are they similar in their length or? Vi har försökt behålla vissa mått. Och alla bilder vi har visat är inte lika, men de är väldigt intressanta, alla bilderna. Ja. Yeah. Alla namnen som har figurerat i utredningen om mordet på Olof Palme finns ju med på bild här, de som är mest frekventa. Och... är en bild som Lars Jeppsson pekar på här är en person som inte har varit speciellt frekvent i mordutredningen. Och det är den bilden han tar bort först utav de två sista. Right. I mean, I'm not surprised by this. Nej. And I'm not, how can I say this? I'm not surprised by the photograph that he picked out. Not necessarily because of who it is, but because of what is in the photograph and where the photograph came from. Can you take that? Well, I don't know if it reveals... Doesn't it, it feel like it kind of spoils... Maybe I just say it, and if you don't... I won't say the name, but I'm just, I'll say what I think, why I'm not surprised by it. Yeah. If you feel like that's too revealing, you can you can edit it out. Mm. Because this photograph is clearly from
one of the reenactments. And, you know, so it makes sense that the person in this photograph being dressed the way he was dressed the night of the murder. En av bilderna. Yeah, in the so it doesn't, I mean, and also, well, it just completely gives away your game if I keep going with my explanation. But it's like, I mean, clearly this person was a person that was connected to the case who was, at least in some part, concerned due to the fact that he was dressed in a similar way to how they were saying the shooter was dressed. So if you're showing a photograph from one of the reenactments and he's, again, wearing something that is similar to what the killer supposedly wore... you know, yeah, it doesn't surprise me that Jepsen would pick that one out. Okay. Det Skefin har fått se 14 bilder nu. Lars Jepsen har pekat ut 2 bilder i slutet. Varav ett foto på en av de här herrarna, för det är herrar vi pratar om. Lite fundersamt kan man väl säga. Eller överraskande. Ja. I can say that there were other pictures that I was really hoping he was going to say yes to. Ja, du tycker det? Yeah, there were other ones that I was like, oh, come on, say yes, say yes. but yeah, I've always been curious, like, how much he really saw that night. I mean, what a crazy night that must have been to be anywhere near that corner when that whole thing went down. And everybody who was there that night, because it's a Friday night, and it's also the first day of Sportlov, everybody happens to be shit-faced, as you are, on a Friday. And it's payday. Everybody in Sweden's completely hammered on payday. In a way, it's a good night to kill somebody. It's like everybody's an unreliable witness on a Friday night. So. Ja, det gäller nog ganska många. Och kanske just där, på den platsen. Yeah. Yeah, you probably couldn't have found a sober person on that corner that night. Och med de orden så tillbaka till studion. Tack så mycket. Tack själv. Tack. Tack Sverige.